Idag tänkte jag göra en jätterolig och spännande video och någonting som jag har fått jättemycket förfrågningar på. Och det är en first impression och tutorial på Anastasias Contour Cream Kit. Och contouring är då alltså att man använder sig av ljusa och mörka färger för att forma ansiktet. Ni vet det här nu, jag har gjort det så himla många gånger. Men det här är alltså ett cream kit, alltså krämiga produkter som man använder sig uppe på sin foundation och sen pudrar på för att då forma ansiktet. Min palett är medium och jag vet att i alla fall det finns minst 3 stycken för tillfället. Och så här ser den ut. Så, 6 stycken färger. Banana, cream, warm coral, nude, cinnamon och chocolate. Och det första jag såg när jag tittade på den här paletten var att färgerna var väldigt varma. Alla färger drar åt varmt och gult och lite orange. Så ni som har rosa hudton, väldigt ljus hudton, gå för den ljusaste av de här 3 paletterna. Och det kan ändå vara svårt att få till det, att använda varma produkter på en rosa hudton. Så jag hoppas att de släpper lite kallare contourpaletter också. Dessutom så finns det inte en enda kall färg i den här överhuvudtaget. Och när man gör contouring så vill man lägga en kall gråbrun färg precis i kinskuggan för att framhäva den som en liten skugga. När det är så här varma färger så blir det mer en bronzer-effekt, alltså så här solpuder, bronzing-effekt. Så vi får se hur det här går. Och det du ska använda till det här är syntetborstar. Jag kommer att använda Buffing Brush, Expert Face Brush och Deluxe Crease Brush. Så vi börjar! Så det enda jag har på min hud nu är en dagkräm och min vanliga foundation. Och det är Lumenes Nude Perfection Fluid Foundation. Och det gäller att din foundation är krämig och inte torkar för fort, för att vi vill kunna liksom blanda runt de här contour-färgerna. Jag blir lite rädd för den här gula, så jag tänkte att jag skulle börja med den här nude-färgen. Lite grann. Se hur den ser ut på huden, hur den ter sig på huden. Okej, den här blir precis som min hudfärg, den syns inte överhuvudtaget. Så den skulle jag kunna ha som foundation faktiskt till och med. Vi tar den gula istället. Banana. Sådär, nu börjar det ljusa upp lite mer. Och som ni ser så blir inte den här så uppenbart gul på huden. Och det är just på grund av att för det första så har jag gul hudton så att den smälter ihop ganska mycket. Väldigt täckande produkter. Alltså det här kommer bli väldigt cakey, det märker jag redan nu. Alltså vill du ha contouring à la Kim Kardashian så är det här en produkt för dig, men vill du ha det naturligt så undvik cream contouring. Alltså det här är någonting som ser väldigt bra ut på bild, men skulle ni se mig i verkligheten med det här så skulle det se väldigt tjockt och kakigt ut. Alltså det är bra foto, film, färger. Men kanske ingenting i det verkliga livet skulle jag säga. Så vi lägger den här ljusa på de partierna vi vill framhäva och det är under ögonen, kindbenen, näsryggen, toppen på näsan, överläppen, lite upp mitten på pannan, hakan. Jag brukar också lägga lite grann på käken. Nu kommer jag använda mig av den här som heter Nude. Och det är den ljusaste av de mörka skulle jag säga, om det säger någonting. Och den här kommer jag då lägga i kindskuggan. Först ganska så lätt och blanda ut den. Bara så att man får en lätt skuggning till att börja med. Även på sidan av näsan. Och lite lätt uppe i pannan. Alltså inte alls mycket nu med den här färgen. Och nu till den som är en aningen mörkare.
Och den lägger vi på de partierna vi vill trycka in extra, alltså i skinnskuggan. Alltså det blir väldigt varmt i ansiktet nu. Som ni ser, alltså den är verkligen orange. Så det är nu vi skulle behöva lite kallare färger, något som ser ut som en skugga och inte en ett solpuder. Lägger den också uppe i pannan för att forma pannan lite grann. Och bara pytte lite på sidorna av näsan. Ja, det är inte lätt att ta pytte lite av den här produkten alltså. Alltså man måste kunna lite om contouring för att använda sig av den här produkten, för att det är inte en nybörjarprodukt. Man måste veta vart man verkligen ska lägga mörkt och vart man ska lägga ljust. Så där har vi placerat ut de här mörka och ljusa skuggorna. Man kan, jag tror jag tänker gå på med pyttelite av den här absolut mörkaste och lägga precis, bara som en liten dutt i skuggan här. Sådär. Och sen är det ju som en liten rougefärg här i också. Så den får vi också ta och dutta på. Ja, så där har jag placerat ut allt det här, och det du behöver tänka på är mörkt där du vill trycka in och ljus där du vill framhäva för stora, och den här rougefärgen där man vill ha lite rouge. Och ta hellre mindre färg och arbeta ut och applicera mer än för mycket, för det är jättesvårt att applicera eller blanda ut för mycket färg. Som ni ser här så har jag lagt den här inför nära pannan, för sen när vi blandar ut den så kommer den tonas upp i pannan till exempel. Så vi börjar, jag tänkte jag skulle börja här lite lätt på kinderna på den här rougen. Och nu är det väldigt lätta dutt och drag som gäller, så att du inte drar bort allting. Men det du behöver tänka på är att blanda ut kanter. Så jag börjar med den här ljusa och upp på rougen här. Och sen gör jag samma sak på andra sidan. För att om du skulle gå på någonting mörkt nu och sen gå tillbaka på det här ljusa, så skulle du få mörkt i det ljusa. Så först och främst rougen. Blanda ut det här upp i pannan, det ljusa. Blanda lite på det här på käken. Så. Tills att rougen är utblandad. Och nu kan vi gå på det här bruna. Så jag börjar lite lätt på det här på tinningarna. Som ni ser nu så sprider sig färgen uppåt. Och här på näsan så har vi ju lagt skuggan på sidorna för att göra den smalare. Så här är det viktigt då att du inte går upp på näsan. För om du skulle komma upp med lite brun skugga precis upp på näsan här, då skulle den se krokig ut. Och sen om man vill så kan man gå på med lite mer om man vill justera. Ta lite mer highlighter på näsan. Lite mer här. Man kan också avsluta med att lägga highlighter uppe på brynbenet. In i ögonvrån också. Det här funkar lite grann som en concealer till och med. Eftersom att den är så tjock och täckande. Och lite uppe på brynbenet, ovanför brynen. Alltså det är ju fantastiskt vad ljusa och mörka skuggor verkligen gör. Alltså nu ser ni ju verkligen hur format ansiktet blir. Och sen
Sen kan man gå på med lite mer rouge om man vill det. Väldigt lätt nu. Oj, alltså ni ser min näsa här. Här går det upp som en brun fläck. Ser ni hur sned den ser ut nu? Det måste vi fixa. Lite mer highlighter på kindbenet. Sådär! Mm. Ja, alltså, oj! Okej, jag är positivt överraskad över den här produkten för att jag gillar inte cream contouring alls överhuvudtaget. För jag tycker ofta att det blir att se väldigt kaka på kaka och väldigt tjockt och inte så naturligt ut. Men den här är faktiskt väldigt, alltså jag är väldigt positiv till den här. Väldigt, även fast jag tycker att färgerna är lite för orangea och varma så att det blir lite mer bronzer, solpuder effekt. Så tycker jag att de lägger sig jättefint på huden. Emot vad det brukar göra. Det blir ju inte att se naturligt ut. Alltså vill du ha en naturlig look så är det här ingenting. Men alltså bättre, mycket bättre än vad andra cream contour kit gör och cream contour produkter. Så lägger det sig jättefint på huden. Och alltså jag trodde faktiskt inte det. Jag hade nästan ställt in mig på att jag kommer inte gilla den här. Alltså, men jag gör det. Alltså okej, det är ingenting som jag skulle använda mig av till vardags. Men det är någonting jag skulle kunna använda mig av till en fotografering eller till en sminkning i bloggen. Så absolut så är det någonting jag skulle kunna använda mig av i bloggen, på fotograferingar, på andra när jag gör fotograferingar. Men ingenting jag skulle använda mig av till vardags. Kanske på en gala, blogg awards eller vad det nu är. När man vill ha lite mer och kan ha lite mer när det är mörkt. Men wow, alltså jättefin på huden. Överallt förutom runt ögonen där den kakat sig lite grann. Fina färger förutom lite för varma. I pannan är en jättefin bronzer färg tycker jag. Men på kinderna i kindskuggan så blir de lite för varma. Jag tänkte att jag skulle pudra lite grann på det här och se hur det ser ut då. Och hur hållbarheten känns. Och när du har pudrat så fixerar du det här. Då fixerar du fuktiga produkter så att de håller hela dagen. Så där då har vi pudrat med ett väldigt lätt puder. Så ska vi se hur det ser ut. Färgerna dämpas lite grann. Det blir att se ännu mer naturligt ut och... Alltså jag är verkligen positivt överraskad. Jag hade verkligen ställt in mig på att jag inte skulle gilla det här. Men det gör jag. Och som jag sa, inte till vardags men kanske till någon gala och så vidare där man kan våga sminka sig lite mer. Fotografering. Catwalk. Jättefin, alltså jättebra krämprodukter verkligen. Det är svårt att betygsätta den här för jag gillar ju inte kräm contouring egentligen. Men eftersom att det här är en så himla bra contour palett i kräm. Så måste jag ge den bra poäng, verkligen. Jag skulle nog ge den 4. Eller 4,5. Med ett minus att den inte har någon kall produkt i sig. Skulle den ha en kall produkt i sig skulle den få en solklar 5 poängare, faktiskt. Alltså, och Anastasia Beverly Hills är verkligen ett så himla bra märke. Det är verkligen det. Första gången jag testade deras brynprodukter, jag var ju kär direkt. Och deras deep brow pomad och... Ja, riktigt bra produkter. Okej, ögonskuggorna, de är okej. De är inte jättebra. Jag har några produkter av ögonskuggspaletter. Jag har använt dem och jag har testat dem. Men det är ingenting jag använder. Jag tycker att det är ganska dålig pigmentering. Jag testade nyss deras nya concealer. Också jättebra. Och så nu den här då, jättebra. Så tummen upp, alltså Anastasias produkter, jättebra. Det var allt för idag. Har du testat den här paletten? Berätta vad du tycker. Och berätta också gärna om din Anastasia Beverly Hills favorit. En ny video kommer upp varje tisdag, torsdag och söndag på min YouTube-kanal och blogg. Så glöm inte att prenumerera på min kanal så att du inte missar någonting. Jag är egentligen ingen YouTuber, jag är en bloggare och jag har haft YouTube för att kunna lägga ut videos till min blogg. Så följ mig på min blogg, det finns mycket mer där än vad det faktiskt finns på min YouTube-kanal. Det finns tävlingar, recensioner, sminktips,
inspiration. Alltså det finns mycket mer än vad det faktiskt finns på min YouTube-kanal. Så glöm inte att kolla in min blogg också. Det var allt för idag. Hoppas att ni gillar det här klippet. Och så ses vi i nästa.